fanns redan musiken före texten. Och det innebar att Alexanders textförfattare, Åsa Pia Järliden Bergström, fogade sina ord in i musiken. Ett lite annorlunda tillvägagångssätt, måhända. Och de här tre sångerna, de säger Alexander, kan ha lite grann påverkats av Kurt Weill, av Gustav Mahler, av Puccini. Och det handlar i stort om att vara närvarande i nuet, carpe diem som det så populärt heter, här och nu. Den första sången heter Levande, en ballad. Och den säger helt enkelt, forma ditt öde innan ödet gör det åt dig. Nästa sång, Listen to me honey. Livet börjar så enkelt, men livet kan också spela ut helt andra kort under gång åt oss. Och sista sången, en sentimental men hoppfull vals, manar oss att öppna oss för det oväntade. Varsågod Katarina Lindblad, Henrik Måwe.